Du kan hantera sektioner i Moodle på olika sätt. Här är alltså lärarvyn och här är elevvyn. Och vi kan kontrollera hur det ser ut efter att vi har gjort förändringar. Om jag som lärare vill flytta, byta ordningsföljd, så kan jag ta tag i det här lilla korset och dra och flytta över dem. Jag kan också klicka och så får jag välja här vart den här delen ska flyttas. Här ser eleven att ämnesområde kontinentalplattor är inte tillgängligt. Om läraren då går till kursadministration, redigera inställningar och kursformat, så kan vi här välja att dolda sektioner är osynliga. Och då kommer vi inte ens att se texten, att den sektionen är osynlig, utan ur elevens synvinkel så är den helt och hållet dold. Vi kan också välja att alla sektioner syns på en och samma sida så att sidan blir lång. Men om vi har väldigt omfattande sektioner med mycket material så är det kanske orsak att visa varje sektion på sin egen sida. Och då ser det ut så här. Vi ser alltså de olika sektionerna. Vi får ett sammandrag över vad som finns där. Vi ser också ett sammandrag av våra framsteg. Och för att jobba med dem så klickar vi för att öppna dem. Och då ser vi enbart den sektionen på denna browsersida.